en i alla fall. Medaljen alla. Okej, jag tar den. Tack den andra. Ska jag gå till valtet nu då? Eller tror ni det är flera? Det är säkerligen. Thank you.
Vill du ha Tigerns legendariska shotgun, Robin? Okej, okay, tack. Du är bättre på shotgun än vad jag är. Aha, okej. Okay. Jag är bäst med AR och pistol, känner jag själv. Ja, då tar jag ju sileten här då. Skott. Blev vi beskjutna. Ja, ju. Jag tyckte jag hörde det höger lur, så... Ni var på min högra sida, det var därför jag undrade. Jag ser cyklarna där, ja. Ah, ja. Deadpool tappar något epic här. En epic AR.
Man, I don't know. Jag glömde kolla vad det är för några challenges jag ska göra, så jag tar lite så Turtles team grej och gör lite på. Jag har bara kollat att jag ska hyra någon och jag har inte lyckats hitta någon. Nej, de gamla banorna fanns det ju många. Vi har ett team söder om oss. Ja, precis. Det är jag också. Ja. Ja. Ah, ja. Men det kommer de snart upp. Ja, där är jag. Jag fick en som han valde att avsluta mig. Klart han valde att avsluta mig. Jag kommer att avsluta han också. Payback. Åh, vad fan, tog en tredje vägen. Fick jag vinna? Här måste han få pengar. Där. Tusen miljoner. Ja, tack så mycket. Den nästan helt. Där är han. Logiskt. Precis. Ja, vad bra, då plockar de honom. Åh, så jäkla tur. Direkt här ifall ni behövde backup.
Och han blev också downad. Va? Ja. Så den dog direkt i alla fall. Tänk att det var tre som blev downade här och en som dog direkt. Ja, som vanligt, ja. Han har en epic shotgun i alla fall. Ja, den blir redan markerad. Upp, jag blev bara skjuten. Jag är precis någonstans och tog lite grejen igen. Snyggt. Ja, tack. Oh, nice. Let's kick some butts. Ja, ah, de har resat, de jävlarna. Ja, då är det vi. Vi får räkna med att han fick tillbaka sina två teammates, så att det är ett fullt lag. Ja. Was lost in the storm. Ah. Ja, han dog i stormen, så vad fan. Ja, med andra ord. Ja, sant. För de var vid en annan då. Ja, ja. Så kolla på de andra hållen och inte sett dem röra sig någonstans. Så det är rätt så logiskt. Okej, jag ska gå till höger. Där nere. Ja, tack så jättemycket för att ni ville spela med mig idag.